Åh, fy fan, vad ont i magen jag har, vet du. Jag ska inte äta de jävla linserna, vet du. Helvete, vet du. Magen. Ont jag har magen. Kom här. Kom. Kom.
Hallå. Dennis. Kom här. Kom här. Här. Hela. Kom. Hela. You see my 1, 2, 3, 4, 5 with the lights. You see it? Hello. Up. Gas.